Hej, idag ska Alex dricka Sprite och äta banan. Då gör du så här. Nu käkar du upp de här två bananerna. Okej. Okay. Så jag ska bara äta de här? Okej. Okay. Okej. Okay. Nej, ta okej. Okay. Två bananer alltså. Okej, okay, vad går du ut på då? Ja, men vi får se. Okay, håller du i den här? Ja, då. Vad skillnad. Åh, oh, vad slut. Jag har så banan. Varför? Jättegott. Det är fan inte så att jag har orkat på bananen. Va? Ja, jag ska käka allt. Det är fast dåligt. Så, en, klart. Vi heter till mig i din påse. Mer skräpning. Nu plockar upp det här sen. Ja, det. Jag kommer att Jag kan inte spisa det. Hur gärna. Det är något innan. Jag borde egentligen inte se så jävla nära. Du blå munnen. Tryck ner fingrarna bara. Du kommer bättre. Ja, du kommer bättre. Jävlar. Du smittar inte ens. Igen, långt ner ska de. Okej. Okay. Åh. Oh. Låg med den här nu. Blått. Åh. Oh. Oh. Alltså, vad kommer folk tro när de går förbi här? Bara... Nice, Alex. Mår du fortfarande illa? Mm. Ja, men då ska du trycka ner dem igen. Ut, ja, men du får trycka ner igen. Filmar de här? Ja, vänta, det kommer någon. Nej. På gott, det kommer någon. Nej, jag får vänta tills någon förbi. Ja. Filmar du? Blått. Det kommer någon där i Karpucko. Mm. Kul, Alex. Skynda nu då så vi kan dra. Jag fryser. Det var blått. Vart har du bara? Alltså hur många är